God morgon. Morgon, Donny. Morgon. Oh. Så. God morgon, Frankrike. Så. Alltså, de här märkena här, det är från när Franks katt hoppar in och ut i hans box. Ni ser att, åh, där är han. Susan, ja. Du, Anska. Hej, ska jag fylla mat åt dig? Ja, han är lite skygg. Ni ser, Bonnie har inga märken. Oj. När det var tvärtom innan, när Frank stod i den boxen och Bonnie där borta, det var det likadant. Varför är katten bara hos Frank? Alltså, seriöst. Om man önskar gubben. Hej, älskling. Hej. Men du, vill du ha mjukmaten? Du ska sedan fylla mjukmaten åt dig. Så shit. Hans matskålar är där uppe. Han kan äta i denna. De här ska slängas. Önskar. Du får äta på locket. Och där. Du ska sedan ta ut den här goda maten. Vad gott. Wow, vad gott. Och du är så hungrig, lilla fina kissen. Lilla gubben. Och du kan bara vara så söt. Jag är så fluffig. Hey boy, ni vill ha en godis. Ja, Danny. Hej, välkommen till en veckovlogg. Det är inte måndag idag, det kanske det borde vara när man börjar veckovlogg. Jag vet inte, spelar roll, tänker jag. Det är tisdag i alla fall, klockan är nu 9. Och jag har haft dressyrträning med Bonnie. Jag är ingen som filmade, som vanligt. Men hon är jätteduktig idag. Så att nu ska Bonnie och Frank äta mash. Och sen ska de få gå ut i hagen. Och jag ska åka till frisören och färga mitt hår. Alltså, jag råkade ju åka hem i ridstövlarna. Men, ja. Ni är vid. Shit vad det låter. Jag är inte van vid att vara i stan där det är sån här trafik. Men i alla fall, klockan är typ 1:30 någonting kanske och jag är klar hos frisören. Det är skitbra. Men jag ska öppna Elin. Jag ska bara visa att jag också köpt frimärken så Frank kan skicka sina paket. Sen ska jag öppna bilen. Men vi ska äta... Fan är nycklarna? Vi ska äta lunch nu, jag och Elin. Silla älskling. Kom finaste sötaste. Oj. Oj. Kom. Oj, sen åker ni leran. Kom Silla. Klockan är nu 3:30 och jag har precis kommit till stallet. Och skyndar mig, jag ska byta om här uppe i stora stallet, jag har rätt kläder med mig. Men jag skyndar mig att ta in Silla för att jag tänkte att jag skulle hinna rida innan det blir mörkt. Så jag kan rida lite ute, typ på galoppslingan kanske, i snön. Men det kommer ju bli mörkt när som helst. Men jag kanske kan rida lite när det är ljust. Så att det jag försöker säga är att jag ska rida Silla. Är du trött idag, Silla? Nu är klockan 18:08 och jag har mockat åt mina hästar och ridit klart och sånt. Jag kommer inte ihåg när jag filmade sist riktigt, men jag sitter här med Johanna och Malin och ska ha provsmak på energidryck. Och chips. Och chips, fast det ska vi inte provsmaka. Jag ska äta pad thai. Men gillar du Emin, eller? Jag älskar Emin. Bra.
Det gör jag med. Men i alla fall, det ska jag provsmaka är den här. Passion. Den pink lemonade. Den tror jag är min. Och julmust. Mina favoriter är julmust och pink lemonade. Hade jag köpt ett flak hade jag mixat de två. Vi är ett test för att Malin ska bestämma vad hon ska köpa. Så att vi ska hälla upp alla de här. Så återkommer vi med ett resultat. Eller jag kan ju säga mitt resultat redan. Alltså om jag bara får välja en så är det den. Okej, kolla här. Vad fint. Det är olika färger. Det här är passion. Ser ut som kiss men ändå. Pink lemonade och ja, julmust såklart. Vilken tyckte ni var godast? Jag tyckte nummer 1, passionsfrukt. Bra, tydligt svar. Nummer 2, julmust. Och nummer 3, lemonad. Och jag skulle verkligen ranka dem helt tvärtom. Så där har vi lite olika smak, du och jag. Och jag vet inte. Alltså jag tyckte alla var fruktansvärt goda. Mm. Vad bra att man kan beställa mixflak då. Ja, så jag beställde mixflak. Perfekt. Oj, tappar vi in. Nu har jag tagit in Frans Glansy, så jag ska borsta honom lite. Ta på han ett gosigt täcke och sen så ska vi gå lite i ridhuset så att han får gå promenad i ridhuset då. För det är mörkt ute, det är jättehalt överallt. Nej. Så att han får gå en promenad i ridhuset. Jag hade tänkt tumköra honom idag egentligen, men det är dressyrträning i ridhuset så att det känns inte riktigt schysst att börja tumköra där inne samtidigt som han försöker träna. Så att jag går lite med honom i ridhuset. Okej, Fransi. Sen ska du få gå in och äta kvällsmaten. Ja. Så söt. Frank på sig, vi krossar dina hovar. Det är det första. Och. Så den bästa av de bästa hovkrossar. Från Koni. Så den här. Den är så vass. Och spetsig. Så man vill ju inte råka hugga sig i benet. Men. Alltså den här är oslagbar. Så bra. Eller Fransi. Den gillar du ju. Wow, Fransi. Det får vara outfiten. Sök en tippolittäcke. Ja, då går vi till ridhuset. Kom, går vi. Wow. Fin grimman blev. Fin. Godnatt, Frans Glansy. Godnatt, Bonnie. Syns imorgon. Godnatt. Nej. Hej, nu är det onsdag faktiskt och klockan är inte ens på morgonen för klockan är typ 5:30. Men vad har jag gjort idag? Jag har redigerat en video som jag också har laddat upp. Sen har jag varit och ätit lunch med min mormor och sen har jag mockat och fixat allt åt hästarna. Och tog typ precis in dem, de har varit inne i boxen och ätit lite mash bara. Bonnie är fortfarande i boxen, jag ska rida henne sen, jag ska hoppa Bonnie sen. Men först så ska jag tömköra Frank IG. Så jag ska tömköra honom och sen ska vi bygga en liten bana. Och sen hoppa. Vi ska hoppa Bonnie. Och Micke Sun ska vara med. Och medryttaren på Bonnies mamma ska vara med också. Mm. Men först Frankie. Och jag ska testa ett nytt bett på Frank idag. Jag har bytt bett med min kompis Maxine. För Frank brukar jag ha bettet Oscar på från Fager i vanliga fall. Det är titan, tredelat och låser sig. Men jag har fått låna detta av henne. Det heter Martin. Det låser sig också i tredelat, men det är i sötmalm. Och så låser det sig. Ja, det låser sig både åt det hållet och det hållet. Så jag ska testa på Frank. Men jag sätter på det på tränset och även sätter på hans bettvärmare på. Så bettet är varmt och skönt. Så. Får det hänga där medan jag gör i ordning, Fransi.
Så, nu har jag tömkört klart Frank Iger då. Eller det var ett litet tag sedan. Så jag har faktiskt hunnit bygga banan också. Eller jag byggde inte den själv. Peggy och Johanna hjälpte till då. Så ska vi med hoppa. Så att nu håller jag på att borsta Bonnie. Lite arg för att hon inte fått en godis kommer på. Så att vi ska mötas i ridhuset om en kvart ungefär. Och Frank Iger tog en liten powernap efter tömkörningen innan, eller medan jag höll på att bygga. För att det var tydligen ett sånt hårt pass för honom. Men ja. Frank Iger. Men bettet på Frank. Alltså han, hans vanliga funkar bättre. Oskar funkar bättre än vad Martin gör. Alltså det är så förvirrande ändå att de heter namn. Men det är ändå bra för att det är lätt att komma ihåg. Bonnie är arg. Nej men alltså jag tyckte att han blev, han liksom drog ner huvudet lite och gick bara så. Men alltså det var väldigt bra. Han var nöjd med det. Han var inte arg på det för att om man sätter in, alltså vissa bett och får han, alltså han får typ panik när han får dem i munnen och bara skakar dem samman mellan tänderna och blir helt hysterisk. Och ni vet att jag kollar hans tänder jätteofta. Det är, han har inget fel på tänderna, eller inte det. Utan han... jag vet inte. Nu förstår man ju, det kan ju inte vara skönt att ha bett. Men så här, jag vet inte, finns det något bettlöst alternativ som man kan tömköra på? I så fall kan ni tipsa mig om det. Men, nu ska jag göra i ordning. Well done, Bambi. Bonnie, brr. Så, nu håller vi på att rida fram här då. Men jag tänkte jag ska visa hur vi ska hoppa. Där, Bonnie, stanna. Ja. Där har vi en liten planka på sockerbit. Sen har vi en, ja, ett litet hinder där. Ett litet hinder där, det gula. Sen är det en kombination med två galoppsprång. Det svarta till det rosa. Vem har byggt upp det svarta? För det är fel. Är det du, Peggy? Det ska inte vara markbom på varje sida, men... det ska vara tre bommar alltså i rad. Men skit det. Sen här bakom har vi också en tre kombination. Så att det är vad vi ska hoppa idag, Bonnie. Oj. Oj, hon var inte jättetaggad på det. Nu har jag hoppat klart Bonnie. Alltså hon var ganska duktig. Alltså hon hoppar ju duktigt när hon hoppar. Eller när hon hoppar, det är klart hon hoppar. Men ett av hörnen ville hon inte gå i. Det var hörnet som var mot denna tre kombinationen. Det ville inte hon gå ut i det hörnet. Det var hon arg där några gånger. Men eller några gånger mest hela tiden. Men ja, i alla fall, hon var arg på hörnet idag. Men hindren var hon inte arg på. Nej, hon är söt. Så båda hästarna har fått på sig varsitt flistäcke nu och fått mash. Frank har ju redan slukat upp sin mash såklart. Jag har tagit ett knäck ur den. Jag sätter på den deras tjocka täcken sen och sopa här nere. Men jag ska rida Silla nu. Jag ska gå upp till stora stallet och göra i ordningen där. Jag har tvättat Silla, eller jag har inte tvättat hela den, jag har tvättat Sillas ben och Sillas svans för att hon hade legat sovit i ledan idag. Ja. Yeah. Men jag ska faktiskt inte rida henne för att jag tyckte att hon var lite svullen i ett bakben. Alltså det är svårt att se för att hon har mycket päls på benen nu. Men jag tyckte hon var lite svullen där, så att jag har bara tvättat henne och ska borsta henne och gosa lite med henne. Så rider jag kanske det imorgon istället då, om benet är bättre. Inbillar mig säkert lite, men... ja. Okej, ska vi bara gosa idag, Lucy? Bara gosa. Okej, jag har då bytt tecken på hästarna och gett oss en kvällsmat. Så att jag ska gå hem och sova och hästarna ska äta kvällsmat sen sova.
Så att vi syns i Mombitti, hästarna. Och vi syns också i Mombitti. God morgon, Frank. Kom, smög du dig närmare när du såg att kameran startades igång? Ja. Och Bonnie, vill du gå som en Peggy? Kolla. Åh. Nej, men god dag, god morgon. Nu är det torsdag. Är det torsdag idag? Och klockan är 9, så att Frank ska ha träning med Polly och Peggy. Ni har ju specialidrott i skolan. Då har ni valt ridning. Mm, trevligt. De brukar ju rida på sina hästar och sånt. Fast idag ska vi öva på tömkörning. Och då är det Frank som ska öva på tömköra. Ska det bli kul? Ja. Okej, okay, kul. Cool. Jag borstar ordentligt nu. Glöm inte mina hovar. Jag vill att du också kratsas med K9-hovkratsen. Wow, Frank. Gör du en bana? Åh, han kan styra också. Wow. Vad är nästa grej i banan nu, Polly? Mellan bommarna där. Spännande. Även när du gör hela den här banan, Polly, så är du rekommenderad att gå verkligen bakom honom. Och vad är det nu? Wow! Vilken bana! Wow, jättebra! Nu är det Peggys tur att tömköra och det är första gången du gör det i hela ditt liv. Ja. Wow, vilken talang tycker jag. Men ni övar ju på Frank för att ni ska kunna tömköra era hästar sen. Eller hur? Ja. Men du styr över de bommarna där borta nu. De här inte. Ja, eller de som ligger inne på spåret där. Ja. Sen testar vi slalomen. Tycker jag. Och då får man ju ta försiktigt när man svänger eftersom hjälparna blir mycket starkare. Bra, Peggy. Wow. Ja, duktig måste jag säga. Men Frank är snäll tomköra. Det är bara att han kan inte göra halt. Hej, nu är det faktiskt kväll som ni ser. Ni ser säkert ingenting, ni ser säkert bara svart. Och tyvärr är skärmen sönder på min kamera så att jag kan inte se om ni ser eller inte. Yay. Men vad har jag gjort hela dagen? Jag var och hälsade på min mormor och morfar lite. Sen har vi haft stallfika och lite sånt. Och Bonnie ska vila idag. Vi har tvättat Sillas ben och så igen. Hon är fortfarande lite svullen men hon har lite mugg så att jag tror att svullen beror på det. Veterinären ska komma imorgon typ tror jag. Så ska vi helklippa henne också. Veterinären ska inte göra det, men ja, vi ska ju göra det efter. Ja, ja. Men nu går jag här med Emilio. Nu kommer lite ljus. Kanske att du ser Emilio. Jag ska testa tömköra honom nu. Jag hade tänkt rida honom idag egentligen, men jag fick lite feeling att testa och tömköra honom. Jag vet inte om han har gjort det någon gång, så att ja, det kan ju gå bra eller dåligt. Är det att gå lugnt in från hagen, Frank? Frank, det är inte att gå lugnt in från hagen. Bonnie. Det är ingen ordning med honom då. Nej.
tur att det är ordning med dig, Bonnie. Ja, det är tur. Frank? Vi har diskuterat det att om inte du lär dig att gå lugnt in, då får ju du gå med grimma och grimskaft in. Kolla vad mumsigt. Wow! Åh, så mumsigt. Men godnatt för idag, hästarna. Vi ses som om bitti, som vanligt. Både vi och vi. Ja, Frank. Bonnie, varför står ni längst bort i leran i hagen? Ja, varför gör ni det? Hej, älskling. Hej, älskling. Hej. Vad ren och fin du är på bara rumpan, Bonnie. Har du suttit på rumpan? Nej, men vi gick ut här då i ett dike. Så nu ska vi ta oss upp här in till stallet. Oj. Vänta. Shit. Shit. Kom, Bonnie. Kom. Ja, det tog du över diket. Oj, snyggt. Snyggt, snyggt, Bonnie. Ja. I alla fall, klockan är efter lunch någon gång. Och idag har jag klippt hela Silla. Det blev inte snyggt för att hon ville inte stå still när jag skulle klippa benen. Men ja. Sen har jag kört foder, ätit lunch. Och nu ska jag rida. Well done, Bonnie B. Jag springer i skogen. Morgon. Alltså, jag filmade skit lite igår, jag vet det, men alltså det var så stressigt hela dagen. Jag vet inte vad. Alltså jag gjorde bara saker hela dagen och alltså jag mockade inte åt mina hästar förrän typ 8:45 på kvällen och var hemma as sent och så. Och så var jag tvungen att packa och så för att idag så ska jag åka till Stockholm och jag ska åka direkt efter min träning. Jag ska hoppträning nu då med Bonnie. Mm. Klockan är typ 9 nu förresten och jag har varit innan nu på morgonen och lämnat mina katter hos min lillebror. Och det är ett projekt att bara få med sig alla katter. För att Ville gå in i Myrans bur och vägra gå ut därifrån liksom. Och Myran ville inte gå in i någon bur. Och Tetris gömde sig. Alltså ja, det var lite problematiskt. Men jag fick med alla till min bror och han hit till stallets tid. Träningen börjar vid 10 så att jag ska strax ta ut Bonnie och börja göra ordningen inför träningen. Ja. Vi byggde banan igår kväll och vi hade väldiga problem att få till banan. Så att det tog också väldigt, väldigt lång tid. Mm. Så att det är vad jag ska göra nu. Och jag, alltså jag är helt ärligt, jag är lite bråttom har jag faktiskt. Och så drack jag precis 2 stycken Nocco så att jag kommer bli kissnödig när jag rider också. Mm. Alltså det här är inte bra. Jag köpte ett flak med såna här små Nocco, 250 ml. För då tänkte jag så här att jag ska börja trappa ner lite. Att, ja, men då blir det ju mindre i alla fall om jag bara dricker en sån. Nej, men vet ni vad jag gör istället? Jag dricker 2. Aldrig mer köpa såna. Nej. Men just det, jag ska ta med ett flak med julmust till Stockholm för att jag måste ha... Jag har det istället och jag vill ha julmusten från proteinbolaget. Eller? Så god. Det är bara att jag funderar på om vi ska köpa upp ett lager nu. För den kommer ju inte säljas efter jul säkert. Mm. Men. Oj vad mycket halm Bonnie har i sin svans. Ah, ja. Ah. Frank, du kommer ju få vara inne medan jag tränar Bonnie. Han kan nämligen inte bete sig själv i hagen. Inte överhuvudtaget. Så att han får vara inne under tiden. Men... just det, jag måste ställa upp henne om typ 2 minuter kanske. Men vi plockar fram en outfit under tiden. Okej. Det blir den hjälmen då. Ja, de stolarna, fin ordning. Där har jag köpt champagne. Just det, jag var på Systembolaget igår också. Det tog skitlång tid att åka dit. Och, alltså det var så mycket folk. Inte inne på Systembolaget men på vägen dit. Alltså det var, jag ska bara säga att det var så jobbigt. Så himla jobbigt att åka till Systembolaget och köpte... Vi har köpt lite då champagne till tränaren. Men hallå snälla rara. Ja. Som hon ska få i julklapp.
Inte till mig. Nej, present. Det är bra när vi är för nyår. Eller bra, det är väl inte bra. Jag dricker inte på nyår, men man kan göra det man vill. Ah, ja. Där är det ingenting jag ska. Vad ska jag ha för outfit då? Där är sadeln såklart. Dressyrsadeln har jag lånat ut till henne i stallet. Den. Jorden. Perfekt. Så. Den paddeln blir bra. Vad ska vara för schabrak och pannband och så vidare. Jag tror att det i alla fall. Bettvärmaren är igång. Skydd. Skydd där. Framskydd. Och bakskydd. Ibland vägrar barn inte på sig bakskydd. Så att, men jag brukar göra ett försök. Schabrak då. Det här. Också Börjes egna. Matchar i pannbandet. Ja. Ligger så bra. Älskar Börjes egna schabrak. Tips, tips, tips. Inte ES. Bonnie, jag tvättade din svans igår. Men kolla. Hur mycket halm. Wow, det är gjort så här extensions. Slingor. Hon har ju gjort slingor i svansen såklart. Du, det här får vi borsta ur, Bonnie. Mm. Så, nu kommer film från slutet på träningen när vi hoppar bana. Så först är det ett litet kryss här då. Och sen kommer Bonnie låtsas bli rädd i hörnet. Och det här är ju inte samma hörn som hon var rädd för häromdagen. Men, mm. Och där skulle vi ha travat in, men Bonnie fattade galopp och jag lät henne galoppera liksom. Man bara, ja, okej, okay, men ja. Sen ska vi sakta av till trav och trava över bommarna. Nej, men alltså det hörnet jag är vid där uppe nu, det var hon ju rädd för häromdagen, men på denna träningen så var det hörnet där nere. Alltså, jag fattar inte. Det är, ja, oklart. Så ska vi hoppa litet kryss och ett räcke och sen ett till litet kryss. Och jag har inte stängt av ljudet på min telefon, men ja. Sen är den sockervit till en oxer. Och sen så ska vi sakta av till trav och ta det lilla krysset igen. Så det var typ som en caprillibana idag, men alltså det är så bra att göra där, för att annars så bara tar jag ju galopp och så går det bara snabbare och snabbare och snabbare liksom. Mm. Sen är det dags för varv nummer två, så då ska vi hoppa exakt likadant. Och ja, hon tittar ju fortfarande här på hörnet, alltså ja, oklart. Men kolla, nu lyckas vi typ trava hela vägen in i denna serien. Sen är det trav igen. Och så fattar galopp. Och nu tror jag att det inte kommer gå så bra in på denna med kryss. Nej. Nej, för att vi rev där, för att vi hoppar. Vi kom liksom, nej, det blev inte bra bara. Så man ser ändå lite tendenser till att det går lite snabbare och snabbare. Så att det är ändå tur att man har de här små travgrejerna. För att, alltså, ja, det kan gå snabbt ibland. Men jag kommer komma på den kombinationen en gång till i alla fall. Ja, som ni ser, så här kan det gå när man har ett sto. Ibland så, ja, de kan bli lite tjuriga så. Och det blev Bonnie i hörnet där. Så att jag tar ett varv runt i galopp bara och sen så kommer jag på den långsidan igen. Alltså kombination var ju verkligen att ta i, men litet, det är ett litet kryss innan och efter bara för att, ja, för att man inte ska hoppa det i 300 km i timmen antar jag. Men kolla, nu går det bra. Så, nu är träningen klar och alltså Bonnie var duktig tycker jag, hon var jätteduktig. Och jag var hyfsat duktig också, alltså jag har ju lite problem med att behålla koncentrationen och sånt. Alltså dressyr, det är ju inga problem, då kan jag vara koncentrerad hur länge som helst. Terräng går ganska bra också, men det är så här hoppning, det är ju bara liksom så, alltså det gör jag med hästarna bara för att, alltså det är ju bara för att det är kul liksom. Så att, ja, jag... Men jag var ganska duktig på att behålla koncentrationen och Bonnie var duktig och ja, men det gick bra. Så att Bonnie står i boxen, täcke och fått mash. Frans i glaset fick också lite mash för att inte bli ledsen.
Så jag ska ta upp han nu till stora stallet. Tvätta hans ben. Lite han kommer gå till hagen och bli lerig. Men eftersom jag ska vara borta några dagar sen. Så är det väl ingen som kommer tvätta hans ben. Så att tvätta dem. Jag ska även hänga in en högtalare i ridhuset. Så att de på läktaren hör vad tränaren säger. Så jag har tvättat Franks ben nu. Och sen fick han gå en promenad faktiskt med en i stallet. Så att jag vet inte var han är någonstans i skogen och går promenad. Och jag ska släppa ut Bonnie för klockan är 12 nu. Så att jag släpper ut henne i hagen. För nu hon torkar till och så. Eller på en täcke. Släpper ut henne i hagen och ge lunch. För då hinner du äta en liten stund i lugn och ro innan Frank kommer. Så då är Frans glansig tillbaks i hagen. Och jag ska skynda mig och mocka var klockan. Jag tänkte att jag ska åka senast klockan 1 igår. Men klockan är 12:30 nu och jag ska mocka och fixa kraftfoder. Kanske kan hinna nästan. Måste fylla vatten i hagen också. Men så att jag kommer inte hinna vlogga mig just nu. Så att för jag ska göra klart stallet. Så syns vi när jag är på väg upp till Stockholm istället. Eller när jag är i Stockholm. Vi får se. Nu är jag framme i Stockholm och alltså jag är jättetrött. Klockan är typ 5 och jag tänker så här att jag ska iväg lite ikväll men jag måste hinna ta en powernap. Vi ska äta klockan 6, mamma ska fixa tacos så att jag hinner ta en powernap nu innan. Det är privet. Vad i helvete på kors? Vad gör ni? Ut nu för jag ska duscha. Ja, kan du ta? Johanna! Nej, nu har jag faktiskt tagit en powernap och ätit tacos så att nu ska jag duscha och göra mig i ordning och så. Och sen åka. Alltså det är otäckt redan här. Oh my god. Så nu är det söndag, klockan är skitmycket, jag har sovit hela dagen, den är 20:05. Så vi ska till en affär nu i Farsta, min privata chaufför, Mats tjej. Och han var tvungen att ta med sig min lilla syster Johanna också för han är hennes personliga assistent nästan kan man säga. Så att vi ska hitta affären nu. Men alltså jag vet vart den är. Så... Ja du vet vart den är. Ja, jag har varit där. Ja, varför säger du inte om vi går åt fel håll då? Alltså snälla. Vi ska hämta en massa Harry Potter saker, Harry Potter godis sånt. Och sen så ska vi möta upp mamma på Pinchos och äta mat. Vi testade faktiskt en jättecool cola, alltså en kaffekola. Då tänker man så här att kan det vara gott? Men alltså seriöst, om man dricker första klunken smakar det cola, sen smakar det typ iskaffe. Så den här var skitgod. Eller vad tycker du, lilla syster? Så ser jag Sanna i bakgrunden. Nu är klockan 11:20. Och alltså jag har vloggat så dåligt idag. Jag vloggade dåligt igår med, tror jag. Men jag hoppas att jag har vloggat bättre några av de andra dagarna i alla fall den här veckan. Det var ganska länge sedan jag gjorde en veckovlogg nu så att jag har liksom ja, kommit ur fas lite. Men jag ska vlogga imorgon också i alla fall. Kanske tisdag, jag vet inte. Imorgon i alla fall för att jag började, visst började jag den här på en tisdag. Ja, så då ska jag filma imorgon också i alla fall. Men ja, jag ska säga så här, förra natten då kom jag hem typ vid 3:30 kanske. 3:30, 4:00. Alltså det var länge sedan jag var ute så sent. Men ja, jag är ändå imponerad över mig själv att jag är vid liv idag. Trots att jag kom hem så sent igår. Det, ja. Men i alla fall, klockan är 20:12. Och efter jag hade ätit upp pinchos med mamma och Matsej och Johanna så åkte jag på bio. Så jag har varit på bio och lite så nu på kvällen och nu är jag då hemma här igen.
Och så kolla på Solsidan. Men jag ska försöka vlogga bättre imorgon. Imorgon har jag absolut ingenting planerat. Så skönt. Godnatt, vi syns imorgon. Och vi tänker att vi ska använda en svart bakgrund här. För att filma mot. Och sen har vi lite guld och silverkonfetti som står där. Och sen har vi vår dedikerade konfettikastare Sofie. Som ska stå. Jag har ju silver på sådär. Alltså, jag vill ha mitt, men det finns ju en klapp där man kan... Hej, klockan är faktiskt 12 nu och jag har varit på event med Sony hela morgonen på Scandinavian Photo. Skitbra, alltså för första gången har jag lärt mig någonting om filmning. Alltså det är helt sjukt ändå att jag har hållit på i över 2 år och inte kan någonting om inställningar på kameran när det gäller filmning och sånt. Så att nu, mina vänner, ska jag ta mig med tunnelbanan till Liljeholmen för att möta upp min mamma. För att hon ska... För att jag ska slippa åka buss eller tunnelbana hela vägen till Ekerö. Och så hoppas jag att vi ska till domstol också. Men jag ska bara säga, alltså jag ska erkänna att det är faktiskt tisdag idag. Jag skulle avsluta vloggen igår, men jag vloggade inte igår. Helt ärligt. Jag sov till klockan 1. Seriöst. Sen så var jag ute lite på kvällen. Var på karaokekväll på Secret Garden i Gamla stan. Det var väldigt kul. Men jag vloggade ju då inte igår eftersom jag sov hela dagen. Så helt ärligt, jag hade först tänkt att låtsas att det var måndag idag. Men jag känner att det är lika bra att vara ärlig. Är det här jag ska gå ner? Jag vet inte, jag har inte åkt tunnelbana på typ 5 år om jag inte räknar med gårda. Men okej, okay, så jag ska ta mig till Liljeholmen och matta mamma. Liljeholmen, så och jag har för mig att man åkte åt Norsborg eller fru, jag kollar via slussen Liljeholmen, alltså vilket minne man har bara eller? Nu ska jag och mamma äta världens godaste pad thai som finns här inne på Liljeholmen. Okej, nu har klockan blivit 7 och alltså jag var så trött när jag kom hem efter eventet och dollar står allt vad jag har varit på. Så jag har faktiskt inte gjort någonting, jag har chillat bara. Men nu är jag på färjan från Ekerö på väg till kanske det sista jag gör i livet. Vem vet. Nej men jag ska till en övergiven tunnelbanestation. Eller kanske inte övergiven, men för att den har aldrig tagits i bruk. Ja, det finns någon vandringsägen här med flicka som hade varit på disco och skulle ta tunnelbanan hem. Då råkade hon kliva på fel tåg, ni vet. Och så skulle hon kliva av T-centralen, men den stannade inte, utan den stannade på denna stationen då. Och när hon väl gick av så såg hon typ att alla andra människor var döda eller någonting. Jag vet inte. Jag gillar ju övergivna ställen och sånt. Så att dit ska jag på besök nu. Jag ska bara hämta upp en person på vägen som ska hänga med dit. Det ska bli spännande faktiskt. Hoppas att vi får se silverpilen. Okej, okay, vi är alltså... Den här stenarna var ju lite obehagliga. Ja, de var obehagliga. Alltså, enligt kartan så är vi skitnära just nu. Alltså det otäckaste i när stationen bara dyker upp. Vad är det som är här då? Vad? Ser du? Där är det, tror jag. Vart? Ser du inte att det är någonting där framme? Eller? Jo, men här. Nej. Jo, här är ju staket och allting. Det är ju här bakom. Mm. Åh fy, vad otäckt. Åh fy fan. Jag vet inte varför jag typ springer så här. Men varför besöker vi detta i mörkret? Det är den bästa frågan. Ska vi gå ner? Ja, men hallå, ska vi... Tror att detta är bästa vägen ner? Ja. Okej. Okay. Ja. Jag ska inte filma när vi går ner för då kanske jag dör.
Alltså, ursäkta att det är asmörkt nu när jag filmar. Men klockan är strax efter 12 på kvällen. Och jag tänkte att jag ska avsluta den här vloggen nu. Men vi var på bio och såg filmen Joker. Och alltså, den var bra, lite seg, men ändå bra skulle jag säga. Och det här övergivna tunnelbanestationen, det kom inte in där. Man var tvungen att klättra och gå på rälsen och sånt i så fall. Och det, nej, alltså för det första så kommer typ inte, alltså är det typ inte vi, alltså vi kommer inte över staketet. Det var en massa taggtråd och sånt. Och även om vi hade gjort det hade jag absolut inte vågat gå på rälsen. Alltså jag vill inte dö liksom. Så att nej. Men så att jag är nu då på väg till Ekerö, hem till mamma. Och imorgon så ska jag åka hem till Jönköping igen. Ja, jag saknar hästarna skit så mycket och katterna. Men jag hade kunnat tänka mig att stanna ett par dagar till, absolut faktiskt. Men tack för att ni kollat på den här veckobloggen. Och alltså, jag vet att jag suger på att vlogga när jag inte är i stallet. Alltså, för jag är så van vid att bara göra stallvloggar. Det är så, alltså, jag vet inte, jag suger på vloggarna inte i stallet. Men alltså, jag försöker i alla fall. Så tack för att ni kollade och förlåt om jag har vloggat dåligt de dagar jag inte varit i stallet. Men jag tänker så här, det kan vara kul någon gång att inte bara hänga med i stallet också. Eller jag vet inte, är det? Jag vet inte. Men nästa video efter det här blir en video när Frank och Bonnie löshoppar. Den har varit jätte efterfrågad. Men alltså, jag har bara känt för att ta paus några dagar från YouTube. Det är därför jag inte laddat upp den. Så att, alltså förlåt, men den kommer. Den blir videon efter den här. Okej. Men tack för att ni kollat. Och prenumerera gärna på min kanal. Och ja, vi ses i nästa video. Hej då!